Vad är det du gör för någonting här nere idag? Vi har åkt ner med barnen för att kolla vad som händer på stan och testa på lite de här cirkusgrejerna och bara komma ut i vädret. Saknas det sådana här initiativ i Växjö? Ja, mer. Bara satsa på det. Det är väl en fin stad, men det är ingen rolig sommarstad och det är ingen rolig vinterstad. Så bara satsa. Mycket aktiviteter, mycket roliga aktiviteter. Flera kulturnätter och familjeevenemang för de som har små barn. Är det något speciellt som ni har sett fram emot, som ni har läst om idag eller... Det vi såg fram emot det var väl att gå och lyssna på Sofia Karlsson igår. Och sen, idag är det väl allmänt utbud, om man säger, här i parken och här. Så fler konserter. Vore kul. Stackars mig. Förr var han en vanlig karl med fru och flera ungar, men ingen av dem stannar kvar när varje far börjar sjunga. När han första tonen tog så började de att skaka. Hans andra ton var mer än nog. De kom aldrig tillbaka. Så där är livet, ingen är den andra riktigt lik. Och det är inte alla som förstår sig på musik. Kan ni hylla med? Hjälp mig sjunga i min sång. Kläm i månens sken. Så kan vi sjunga natten. Peter Johansson heter jag, jobbar som kultursekreterare i Växjö kommun. Och är en av tre projektledare för årets vårstad, som är den sjunde vårstaden i ordningen, tror jag. Och som är vår kulturfestival i stan, där vi försöker samla kultur inne i stan på alla möjliga olika sätt, med, utan att för den stunden kanske bygga upp de här stora scenerna och de stora banden, utan använda oss av gatan som scen och parker och bakgårdar och göra olika saker runt omkring med det. Och mycket av fokus på detta är ju dels där som vi står nu, det här stora barnområdet som vi har i teaterparken, men även att vi har små platser runt längs med hela Storgatan där vi kör mycket gyckel, nycirkus, varieté, musik, körsång, allt möjligt, och även har vi en del grejer som cirkulerar runt på stan på alla möjliga olika ställen. Hur lång är planeringen för ett sånt här evenemang? Oj, ja, alltså man bär väl med sig detta hela året kanske, men mest intensivt är det väl kanske från mitten av mars och fram till det går igång. Men det här är ju en grej vi, en av många grejer vi gör parallellt, så att säga, så det är inte någon som bara jobbar med detta. Heter det vårstad eller vår stad? Hur ska man utläsa det där? Man får välja själv. vår tanke är att det här ska ha lite fokus på kultur och på stan, på stadsmiljö, och att man ska kunna upptäcka andra sidor av sin stad kanske. Så att, det är väl en liten lek med ord. Och vad ser du själv fram emot mest idag? Jag har inte knappt hunnit tänka så mycket. Jag tycker det är kul att gå runt här i folkvimlet. Alla barn som verkar glada och nöjda faktiskt. Det är nästan det roligaste. Vi är alltså Komodo, en slagverksgrupp
på 5 personer som blandar trummor med teater. Hurra! Hurra! En väldigt udda mix som vi har hittat på själva skulle jag vilja säga. Ja, det skulle jag också vilja säga. Vi har hållit på i 12 år nu till sommaren, så vi börjar bli ganska rutade i gamet. Känner varandra väldigt bra. Ja. Turnerar land och rike runt och varit utomlands och inomlands och överlands och underlands och på de flesta länder. Så vi gör en kabaré där vi har konstiga karaktärer och kostymer. Vi har smink, vi har trummor, vi har sång, vi har dans och väldigt mycket humor. Det är liksom det vi bygger på. Vi försöker tänja på gränserna vad man kan göra på en scen med slagverk och utanför den delen. Vi är ju alla slagverkare eller trummisar i grund och botten. Jag har spelat i många, många år och sen så träffades vi efter ett gäng år och började experimentera med slagverkandet och instrumenten. Hur kan vi ta det längre? Och idag har vi detta. Trummisen får ju alltid sitta längst bak i bandet. Men vi är så scenkåta allihopa faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Det får man ändå säga. Gillar att stå längst fram och synas. Och hur gör man då? Jo, då skapar man ett sånt här koncept, tänkte vi då. Och hur ser framtiden ut? Ska ni turnera med denna? Ja, vi ska åka till Peace and Love-festivalen i Borlänge. Det är väl det närmsta nu i juni. Och just det, 5 juni har vi premiär på en ny föreställning, Trummans historia i Göteborg. Let's go!
Ja, jag heter Alexander Hall och jag är här för att köpa mostardpresent. Så det är inte vår stad i sig som har lockat ner dig? Jo, lite egentligen är det, för jag jobbar i stan med faktiskt. Så att jag var där, tänkte ner och kika. Jag har jobbat ett annat jobb tidigare idag, så jag har inte hunnit komma ner nu. Så jag tänkte, vad måste se när det händer någonting i Växjö. Man får ju ställa upp och stötta stan liksom. För det är ju stan som behöver allas liksom, hjälp att komma ner. Eftersom de flesta åker ut som man kan för att värdet inte har varit så bra. Är det för få sådana här initiativ? Ja, tycker jag. Men sen gäller det, även om man har flera så måste man göra dem bra så att det lockar folk att komma ner. Och mer marknadsföring så folk vet om vad det är som händer. Jag vet egentligen inte mycket vad det är som händer då, men det är kanske jag som inte har kollat upp det också. Så mer tycker jag bara, alltså, peppa city så att mer folk kommer ner och visar vad som finns här. Är det något speciellt som har lockat ner dig idag? Är det någon speciell grej? Framför mig är det för mig att jobba i klädbutik här med. Så är den här jeanshelgen som är händer nu. Som händer nu den här helgen. Och jag ska jättegärna se hur det ser ut här nere i stan nu. Jag fick höra att alla butik skulle pimpa lite extra med jeans och sånt där och ha lite erbjudanden. Så att det lockar mig mest då. Om du fick bestämma för en dag, hur skulle du göra? Vad skulle du göra med Växjö? Bestämma en hel dag? Ja, det är nu svårt att få så här nu. Ja. Jag hade gjort någonting framförallt så här på dagen nu då, kanske lite mer familjevänligt, sen på kvällen lite mer för ungdomarna då. Jag tycker ibland att det är lite väl att Växjö är en för familjestad, att det kanske, och framförallt ta in studenterna med. Så att på dagen absolut ha lite familjevänligt, men sen så mot kvällen locka lite med ungdomar, lite mognare grejer. Med både musik och alltihopa. Kanske locka 20-30 då, och få den utan att få det familjevänliga, att det ska vara, ja, det var jag tycker. Ja, vi jobbar väl med ny cirkus, brukar jag kalla det som i den här sammanhanget. Jag och Andrea är cirkusartister, eller ny cirkusartister i grunden, så det betyder väl att vi jobbar med cirkuselement som vi luftakrobater framför allt. Men sen tar in mycket element av dans och teater och bygger upp liksom ett helt koncept kring det. Och sen är det ju livemusik till och. Det gör jag då. Så det är musik och ny cirkusföreställning kan man säga, eller nummer. Hur har ni jobbat fram den här akten eller vad man ska kalla det? Den har vi väl jobbat fram väldigt, alltså vi har improviserat fram den. Vi bodde i Berlin under ett halvår och då så träffade jag Matti, den här andra killen som spelar den här hangdrummen. Och jag och Alaya är tillsammans, ett par. Och vi visste att vad vi höll på med båda två. Så då tog vi ut alla våra grejer i en park och satte upp repet i ett träd. Och sen så improviserade vi ihop en föreställning. Och det är den föreställningen som ni såg idag. Ja. Man kan säga att den är väldigt så här levande, eller att den är under process hela tiden. Just eftersom den är väldigt abstrakt kan man säga, så är den ständigt under utveckling. Lite så varje gång vi spelar så ändrar saker och vi putsar och förändrar liksom. Så den har varit lite så ända från början, att vi har byggt den, men sen successivt så utvecklas den hela tiden. Och själva hantverket, ni har gått på cirkusskola och lärt er? Jag och Andrea har gått på cirkusskola. Ja. Jag har gått upp i Stockholm och Andrea har gått i Danmark och i Italien. Det krävs, men man måste ju vara väldigt fysiskt stark och hålla igång. Men just nu är vi bor i Malmö och där finns det ett nycirkuskollektiv. Så vi tränar på ett ställe som heter Karavan som ligger nere i Malmö. Nu kommer ni på tanken att cirkus är min grej. Jag vet inte. Alltså jag har alltid tyckt att det var väldigt kul med att jobba fysiskt med min kropp. Dansa och hålla på med gymnastik och sådär. Sen första gången jag såg nycirkus så bara älskade jag det direkt. Så det har väl alltid funnits där. Och sen när jag fick reda på att det fanns skolor så kändes det rätt naturligt att försöka söka. Och så kom jag in och sen har det bara blivit så att det känns naturligt att fortsätta. För att det är så himla kul. Är det första gången i Växjö? Ja, första gången som vi uppträdde här i Växjö. Jag har uppträtt tidigare på Deluxe flera gånger med tidigare band. Men det är första gången som vi är i Växjö med den här gruppen. Och hur ser framtiden ut? Vad ska ni göra i sommar? Vi ska spela. Dels har vi en del spelningar med det här. Nu närmast ska vi till Tyskland, till en stad som heter Hildesheim, på en festival.
Nej, vi har ett gig i Malmö också innan det. Ja, det är väldigt utspritt. Vi uppträder på olika ställen. Under vinterhalvåren så spelar vi mer längre turnéer. Vi är med i andra projekt också. Där vi gör mycket skolturnéer här i Sverige. Och sen ska vi till Nepal på ett projekt i höst. Så vi ska spela en månad i Nepal med ett annat projekt. Under en månad. Så det är... Ja, det är mycket olyckligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.